absolut. Ni var ju med länge i matchen, men ja. Han är 83 där. Ja, men titta på första perioden så... Ja, det är helt okej period för oss. Vi spelar fast oss ett par gånger. Och tyvärr så... De är duktiga här, byggt på det. De får ner oss och checkar på oss. Vi spelar hem och fastar lite. Det är det de gör på. De gör det bra. Vi får en utvisning där och har chansen att få ut pucken här. Får inte ut, och det straffar sig direkt. Sen gör vi 1-1 där i powerplay. På ett fint spel från Johan till Jake. 2-1 kommer tyvärr lite snöpligt där. Och in i andra tycker vi att vi spelar bra nu. Vi har en bra period hela vägen. Vi gör 2-2 där i powerplay på ett fint spel hela vägen. Tyvärr så får vi igen i boxplay 1 emot oss 3-2. Men vi känner ändå i den tredje att vi har ett bra go i laget. Vi hade mycket folk igång. Tredje är inte acceptabelt. Vi faller igenom, tyvärr. På det ena och andra. Snabb sammanfattning. Tack. Lennie kör också en snabb sportligt också. Ja. Lite frågetecken som skulle rättas ut inför matchen idag här med... Ja, dels har vi ju inte tagit 3 poängare på länge. Vi har varit svåra att besegra, men vi har också haft jävligt svårt för att vinna på tid. Så att, dels med tanke på det, dels också med tanke på vårt försvarsspel som havererade fullständigt uppe i Timrå. Där fick vi igång på våra powerplay, däremot så havererade vi försvarsmässigt. Tanken idag var att vi släppte in Emil i mål. För att förstärka tanken, plus att han var högtid, han måste ha istid. Som han inte haft någonting nästan i match. Situation efter nyår. Björka borta, Filip kommer hem. Går rätt in och får ta hans plats där ihop med Näslund och Henke och gör det bra. Vi pratar spel utan puck inför den här matchen. Och det intressanta är att när fokus ändå blir på spel utan puck så genererar du mycket mål framåt, så det är jävligt intressant när man byter fokus. Och det lyckas vi göra idag, det var långt ifrån 100% på något sätt. Det finns mycket detaljer att fila på, men fokuset var där och hängivenheten för att jobba hårt utan puck var där på ett sätt som är van att se. Så att som matchen utvecklas är jag jäkligt nöjd med 3 poäng, men även att vi har rätt fokus och sen är det bara att njuta utav Kristoffer Näslund. Han är ju totalt outstanding på isen idag igen. Det har varit flera matcher. Han producerar mycket poäng just nu, men det är bara en del utav allt det bra som han gör för laget just nu. Så det är glädjande att se och kul för Kryss att få bli vinnare direkt i sin seniorpremiär. Det syns att det börjar närma sig slutet. Spel runt mycket, mycket streck. Ska vi kommentera något? Det var väldigt stökig match, både på och utanför plan. Ja, på plan var väl inte så farligt. Det syns det jävligt mycket i alla fall. Nej, men det är liksom alla lag, i stort sett hela vägen in här nu, spelar ju för att nå streck eller för att undvika streck. Så att det är klart att det blir någon form av slutspelskaraktär rent mentalt också. Har du någon kommentar? Ja, det är ju så här, vi vet ju, det är som Lennie säger lite, först, den delen av säsongen man är i, sen när man kommer till Karlskoga, då får man ju vara beredd på det. Det är ju så här det funkar. Bra, tack. Men visst Lennie, fick du stor, alltså den här kruseffekten, vet den vad ni hade tänkt er egentligen från början? Ja, alltså hur mycket det beror på det. Det var mer för att förstärka pratet om att nu jävla går vi tillbaka till basic och fokusera på spelet utan puck. Varför visste man tillbaka idag igen? Ja, jag tycker det är inte fullständigt, men ett stort kliv tillbaks på rätt spår och Kruse själv gör ju en kanonmatch. Jag menar de första 2 målen, det första är han väl på ett direktskott, pass över centrallinjen, andra ett skott som ändrar, eller ett inlägg som ändrar riktning och glider in. Så alltså, han har ju en bra match, det är inte bara att han får bli vinnare, så att viktigt för honom, viktigt för Justin inte minst och för oss. Stöket på läktaren, vattenflaskan från ert bås, såg du vart den kom ifrån? Nej, det såg jag faktiskt inte. Nej. Det var upprinnelsen till att det varit stökigt. Var det det? Var det någon från vårt bås som kastade den? Ja. Sen vill jag inte svara på det, såg jag inte. Nej. Jag vill ändå avrunda med att det blir extra jäkla kul när vi vinner en match på det här sättet med 4 egna juniorer på isen. Det gör att det känns lite mer
Ja, några andra som har frågor? Ni gör också ett målvaktsbyte inför den här matchen. Jag tycker att ni ger bort pucken två gånger. Absolut, i två perioder gör han jättebra. Sen får han inte mycket hjälp i tredje tyvärr. Vi måste göra ett mycket bättre jobb framför andra. Och det vet vi om. Någon mer? Hej, tack! Ja. Ja. Både Dala och Billberg gick ut i slutet. Mm. Status där på dem. Jag vet inte. Billan tror jag, för jag tror han fick en puck i ansiktet. Ser ut som. Dala tycker jag det var riktigt fult ratt där och dejligt. Den vet vi, det får vi kolla röntgen hur det ser ut. Det ser in i rummet. Okej, tack så mycket. Tack.